Enhörningar är ovanliga djur, inte minst i naturen, men också på militära fanor. Så hur kommer det sig egentligen att vi har en enhörning på det här lilla standaret? Och vem är det som har ägt det? Ja, det vi vet om det är att det är taget vid slaget vid Narva den 20 november år 1700. Och det har alltså hört till den ryska sidan. Vid det ryska tsarhovet så var enhörningen en viktig symbol. Den stod för andlig och religiös makt. Och tsaren Ivan den förskräcklige hade till och med haft det i sitt eget personliga sigill tillsammans med dubbelhövdade örnen. Så det var inte vem som helst som fick ha en enhörning på sitt standard. Den som hade det måste ha haft knytning till hovet. En annan ledtråd är de här 4 bokstäverna som vi ser i hörnen. Och de kan utläsas Knes, alltså prins på ryska, Jurij Petrovich Trubetskoj. Och det här var en person som hade en väldigt hög position inom tsarhovet. Problemet är bara att han var redan död. Han kunde inte gärna ha varit med i slaget vid Narva. Det kunde däremot hans son Ivan. Ivan förde befälet över 3000 man i slaget vid Narva och det är inte orimligt att tänka sig att han hade tagit med sig sin döde fars personliga kommandotecken i striden. Men efter ryssarnas nederlag så blev Trubetskoj tillsammans med många andra officerare tagna som krigsfångar till Stockholm. Där sattes de i husarrest och Ivan hamnade hos änkan Stina Krus på Stora Nygatan 2. Fängelset var ganska behagligt. Krus hade anställt kockar och tvätterskor och fångarna fick leva ett ganska fritt liv. Men Trubetskoj var inte nöjd. Han bestämde sig för att fly och den 3 maj 1703 tog han med sig sina olycksbröder överstarna Adam Weide och Ivan Buturlin och smet från sitt fängelse. Oturligt nog så var det faktiskt en söndag som de smet på. Och på söndagar var Stockholms hela befolkning i kyrkan och där lästes nyheten upp om att ryssarna var på flykten. Folk gick man ur huset för att hitta dem. Och på Årstas ägor, Liljeholmens ängar, satt de och tog en liten paus i flykten och hittades av några stockholmare. De blev återförda till Stockholm och sattes nu i hårt fängelse den här gången i Nya Smedjegården där de riktiga kriminella hamnade. Några år senare, 1711, kom Ivans hustru, prinsessan Arina med sina 3 döttrar i följe med 8 tjänare till Stockholm för att be för sin mans sak och få hans fängelse att lätta. Men det här lyckades hon inte särskilt bra med. Ivan och de här andra högättade officerarna var ju viktiga fångar. De skulle användas för att bytas ut mot svenskar som hamnat i rysk fångenskap. Och det var ju ganska många som hade gjort det efter Poltava. En av de viktigaste svenskar som hamnat i rysk fångenskap var greve Carl Gustav Rensköld. Och 1718 så anordnades en fångutväxling mellan dessa 2 höga herrar. Och 1718 kunde alltså hela familjen Trubetskoj åka hem till Ryssland igen.